Jag undrar om hans snopp är helt såhär blå. Nej, jag skojar bara. Nej, men fuck det här. Jag drar. Kom igen, nu, nej, nu kör vi bara, Fuck! Vi testar, seriöst, alltså vi kan ju komma en bit ändå. Ja, vi kör. More than can be said for the thousands. Så det gör lite tank. Så vi kan tank. Ja, men vi kommer behöva två tanks. Alltså du kan. Ja, men du hinner seriöst, bara för att testa och se hur långt vi kan komma seriöst. Bara 20 sekunder kvar, kom. Okej, jag tankar bossen. Ett av packs. Okej. Någon får tanka även. Jag blir spännande. Okej, bra. Psykad, du tankar ädsen då. So be it. Jag kommer inte ihåg allt man ska göra, men okej. Attack! Det är coolt. Du tankar. Du. Jag har kört med fiskespel. Psykad, du ska. Nej, jag kör fiskespel. Kanske stå här borta, tomtarna. Vad? Jag kommer ge dig innan ni kör. Jag kör med fisk. Fem procent. Alltså alla måste stå på samma sätt. Han slår fan inget på tal. Han har inte fått fler stacks. Och folk måste springa iväg när man ska dispella och skjuta i as mycket. Ja. Okej, jag bubblar oss. Men sämst gear dör först. Jag tar bubblar oss. Ja, den som är sämst. Anki, bubblar oss. Jag tar livet av mig, jag vill inte leva. Bubblar oss, oj. Boas bara. Det var en intervention för mig. Men alltså, vem fan var det som den där Chronic Plague? Vad fan tog den vägen? Ja, det spelar. Jag såg inte om han var inne bland ädsen eller inte för att han stod. Men alltså jag fattar fortfarande inte hur den funkar, alltså Necrotic Plague. Ja men jo, men det är inte så jag vill veta. När man dispellar den, blir det, när den kommer, alltså blir det som att den blir passad då? För den måste ju stacka några gånger innan man sätter den på den där feta.